vänner! Idag är det lördag den 19 november. Och idag ska vi på miljöträning! Så jag tänkte att ni såklart ska få hänga med. Bara hjärta. Jag var lite ding. För jag tog inte med mig min vinterjacka, jag tog med mig en kappa. Det är lite konstigt att ha på sig en kappa när man ska i stallet i mjukiskläder. Skärmande vinkel. I mjukiskläder. Så jag tänkte om jag hade en annan jacka här som inte var så, men jag har bara den och den är så liten. Nu blir jag snygg. I alla fall, nu ska vi gå till stallet. Här har vi en mega taggad Fia. Taggad på miljöträning. Är Stira taggad? Nej. Jag pratade med en ridis att hon hade en häst som var lite skygg. Så sa att men vi har två stenkula grabbar. Förlåt Stira. Pilatesbollar och ballonger och sånt. Ah, piece of cake. Så är jag nu och sen så kommer jag att sitta där. Nu ska vi hämta Fia. Sen är det fika. Yay! Det är dags att sadla. Vi har ätit fika nu. Och, oj, där var folk. Evia, är du taggad? Nej, det är hon inte. Stira, är du taggad? Nej. Okej. Men det är i alla fall dags att sadla. Och rensa. Så snart börjar det.
Eller nej, var ligger och jag sitter på golvet sitt. Mm. Mm. Vilken gosig mis. När går du nu? Gärna. Rakt in i kameran. Medan vi gosar så tänkte jag berätta lite då. Fia, hon var jätteduktig. Hon började hela med att när vi kom in i ridhuset så såg hon på sällningen som hängde på två hinderstöd och så kastade hon sig och bara var jätterädd för sällningen. Men jag kände mig lugn och så gick vi fram och så nussade vi på den och så tyckte hon det var jätteläskig. Men sen så gick det bra. Så tänkte jag, är det nu? Vi har varit där och om hon ska ha så mycket havre eller om hon ska ha havre nu för att jag tycker ibland hon blir lite pigg. Men så då tänkte jag, det kanske det som sparkar inte mycket energi. Men så satte jag upp och så. Och sen så blev det mycket bättre. Och sen så var hon ju stencool med allt. Pilates boll som kastades bakifrån på rumpan på henne. Hon reagerade inte så mycket. Och sen töltade med presenning. Jag är mäkta imponerad. Jag var så stolt över henne. Jag var så stolt över min häst. Det är så roligt att visa. När man har en sån lugn häst och får, vad ska jag säga, att det är någonting man är bra på. Det är någonting jag kan visa att jag är stolt över min häst. Hon är fantastisk och trygg. Så det var tummen upp. Nu ska jag och Valle mysa lite och sen så ska jag gå och lägga in bilderna i datorn och så filmar den så ska vi titta på dem. Börjar klippa ihop. Nej, jag klipper upp bloggen imorgon. Det känns bäst. Eller hur, Valle? Men du ska inte klippa någon vlogg alls. Du ska bara sova och gosa. Tack för att ni tittat, så ses vi nästa vecka.